Johan, hemmamatch mot HV imorgon. Det är inte så länge sedan vi spelade mot dem senast. Vad tänker du inför morgondagens fight? Nej, att vi behöver studsa tillbaka igen. Vi är nöjda med insatsen i Växjö, men inte med resultatet. Med HV på näthinnan från förra matchen så gör vi en väldigt bra match där nere. Så vi har gott självförtroende inför den här matchen. Om vi tittar lite på matchen mot Växjö. Känns som att den uteblivna effektiviteten i powerplay-spelet blir det som faller över till fel, eller inte till våran favör så att säga. Ja, det är en stor momentumdel i matchen att man gör mål i rätt lägen, och vi gjorde inte mål i vårt powerplay och direkt efter så släppte vi in ett mål, så det är ett väldigt stort momentumskifte. Men det som jag tycker är bra, förutom att vi inte gör mål i powerplay, är att vi är så opåverkbara i vårt spel, utan vi laddar om och så går vi på nästa byte, och jag tycker vi trycker hela vägen in men får inte hål på dem. Just den här mentaliteten, att inte låta någonting komma åt den, hur viktig blir den i långa loppet? Ja, men det är viktigt. Jag tycker vi har hittat en nivå som gör att vi är stabilare nu. Och som du säger, mindre påverkbara för de här målen mot eller målen för. Utan vi laddar om hela tiden och tar nästa boll. Om vi ser till att möta HV71, vilka delar ifrån det senaste mötet som var för en och en halv vecka sedan kommer ni att plocka med er och trycka på inför matchen imorgon? Anfallsspelet, rörligheten i anfallsspelet, fem spelare som deltar, attacken mot mål, urspel från egen zon, vinna pucken snabbt, vända spelet, minimera tiden i egen zon. Du, är det duggat tätt med matchen nu? Det är en ganska kul period här. Ja, det är en väldigt rolig period. Träning är all ära, men det är matcherna vi tränar för.